Jag hälsar just dig välkommen till kkrm.se. Det här inslaget görs i samarbete med WIP VIP, Emissious Productions, Kompani 56, Skylt och Dekor. Det sponsras av Blomsterkiosken, Stars and Stripes, Holmgrens Bil och Andreas VB. Kära tittare och lyssnare, KKN är tillbaka och jag står här med Jonathan Fugler. Först och främst, Jonathan, stort grattis till vinsten. Ja, tack. Och stort grattis till ditt mål. Ja. Jag skrev det här i matchen för att du lurar ju precis hela Oskarshamn i KKN. Ja. Jag ska ge det till matchen som gör en bra passning, men sen försöker jag faktiskt sitta Granlund. Jag missade faktiskt att det var upp ett mål, så det var lite fyllt att den kunde gå in till slut. Ja, men man måste ha lite flyt också, ja. Även när man gör de snygga puckarna. Absolut. Hur summerar du matchen här? Ja, det var väl en ganska mycket utvisning och sådär, så det var ganska, vad ska man säga, svår match att komma in i, så det var ganska ryckigt, men för jäkla skönt att vinna. Jag tycker att man märkte redan från att pucken släppte så här ute att Oskarshamn idag, de hade bestämt sig för att de skulle kriga. Ja. Det blev en krigarmatch mycket. Ja, absolut. Det var ju så. Det var ju mycket chippa ut och spela enkelt. Så det var en sån match från början till slut. De flög ju på ner vårt tempo hela tiden. Men sen i sista så blev det någon slags ketchup. Ja, han har aldrig varit med om något liknande. Det var verkligen målkalas. Och nu har vi fem raka. Ja. Hur känns det genombrott? Ja, det är ju viktigt nu när det är så tajt i serien och så här. Det är guld värt att ta de här poängen nu. Så. Absolut. Och sen måste jag också medleta med det här. Jag sa ju till dig senast för några dagar sedan. Du är en fantastisk back. Ja, tack så mycket. Nu blickar vi framåt. Vi njuter av detta ikväll och kanske lite imorgon. Och sen börjar vi ladda mot timmen. Jajamän. Tack så hemskt mycket. Tack.